Det sjunde kapitlet i Simon Lindgrens bok heter Feeling Digital, kapitel 7. Och det här kapitlet handlar i grund och botten om vad det innebär att känna sig digital. Eller vilka typer av emotioner, affekter och känslor som internet och digitala medier kan så att säga mediera. Och känslor är ju givetvis någonting, affekter som vi har haft en del av att vara mänsklig och så vidare. Så den centrala frågeställningen i det här kapitlet är egentligen, hur påverkas vårat känsloliv, våra affekter och sättet som vi uttrycker oss på med digitala medier? Och någonting som man ofta talar om inom samhällsvetenskapen är så att säga någonting som kallas för den affektiva vändningen. Och med det menas att man inom samhällsvetenskaplig och humanistisk forskning allt mer har blivit intresserad av hur våra känslouttryck hamnar och påverkas av olika situationer. Och med olika situationer så betyder det också med olika medier och medierad kommunikation. Så den affektiva vändningen fokuserar på vilka känslouttryck skapar digitala teknologier, vilka känslouttryck medierar digitala teknologier och på vilket sätt påverkas vi av att vi använder oss av de här teknologierna när vi uttrycker oss. Man talar ofta om friktioner i detta, det vill säga sättet som känslor och emotioner skapas på nätet. Och friktioner menas att ofta så stöter vi på åsikter som vi inte håller med om. Eller vi kan upptäcka saker som vi tycker är hemska eller dåliga. Men också saker som vi håller med om eller saker som vi känner oss positivt inställda till och så vidare. Det finns en massa olika saker som är populära på internet, alltså olika typer av innehåll, just på grund av att de skapar emotioner, de är känslodrivna. Och mycket av det som vi till exempel tar till oss i form av online-videos, bildmaterial, saker som vi läser på nätet, om vi läser bloggar eller nyheter eller sådär, så är känsloanspelningar ett mycket populärt sätt att driva mycket trafik till vissa typer av innehåll. Och detta hänger ju också samman med internets ekonomiska logik, där vi ofta så att säga innehåll som får många klick, många likes, många reaktioner överhuvudtaget är innehåll som också är framgångsrikt i ekonomiska termer. Det vill säga, om vi kan driva mycket trafik till en hemsida eller en blogg eller ett Twitterkonto eller en Facebooksida, så skapar det ett mervärde. Så därför har den här så att säga friktionsbaserade och känslodrivna innehållet fått väldigt stort genomslag på internet. Ett annat begrepp som då figurerar i Lindgrens bok är begreppet stickiness. Eller vad ska vi kalla det för? Klibbighet. Detta är ett besläktat begrepp med friktioner. Och i grund och botten så handlar det om de positiva och negativa affekter som en viss typ av innehåll eller ett visst typ av budskap så att säga klistrar på sig. Och detta gör att vi ofta så att säga blir häftade vid någonting. Till exempel, vi kan se någonting som upprör oss väldigt mycket på nätet. Vi kan inte så att säga bara tänka bort det. Vi blir emotionellt fästa vid någonting. Och det kan vara positiva emotioner, till exempel bilder på söta katter eller vad det nu kan vara, fantastiska saker som människor gör eller tycker eller tänker eller säger eller så vidare. Eller väldigt negativa saker, hemska saker, orättvisa saker och så vidare. Gör att vi så att säga fastnar, vi klistras fast vid vissa typer av saker och hänger kvar i vissa saker
Medan andra saker som är mindre sticky, som är mindre klibbiga, bara passerar i flödet. Och här finns det olika saker som detta kan ge upphov till. På internet så talar man ofta om näthat, flaming eller i viss mån trollning och så vidare. Och det har blivit ett väldigt stort fokus på de negativa effekterna och den negativa klibbigheten som vissa saker kan så att säga ge upphov till. Ett sånt är till exempel när människor då blir förföljda och trakasserade på internet, det som vi då kan kalla för näthat, där man ger sig efter en viss individ. Och detta kan ske på en lokal nivå, det kan vara i en skolklass eller på en arbetsplats eller någonting, så kan man så att säga se en sån här effekt där man med hjälp av internetteknologier och digitalt medierad kommunikation så att säga får en massa nya gränssnitt och beröringspunkter att uttrycka känslor. Så till exempel, man kan ladda upp en bild på Instagram. Vi har ett sånt fall här i Göteborg som var stort, Instagram-upproret, där unga tjejer blev uthängda på Instagram för att vara lösaktiga eller för att ha poserat framför kameran med alldeles för lite kläder. Och det gav upphov till, det fick en enorm spridning och det gav upphov till någonting som nästan kan man talar om i termer av uppror. Alltså en enorm upprördhet över detta, vilket i sin tur sedan ledde till polisanmälningar och så vidare. Men det som så att säga kan hända och det som internet i viss mån transformerar är att de här digitala teknologierna kan användas på mycket destruktiva sätt. Dels eftersom de kan så att säga få en enorm spridning mycket fort. En bild på Instagram eller en video på YouTube kan så att säga, det är obegränsat hur många gånger det här kan visas. Den kan sparas, den kan kopieras, den kan återpostas och den kan så att säga också kommenteras och spridas. Inte bara som ett innehåll utan också som ett innehåll med en kommentar. Titta här vad hemskt, titta här vilket konstigt beteende och så vidare. Så det finns då den här typen av näthatsaffekter och i viss mån då så att säga förföljelse och mobbning. Det kan skapas mobs, alltså grupper som i upprorisk stämning och anda ger sig på en eller flera individer. Ett exempel på detta är ett amerikanskt fenomen som kallas för Gamergate, där man så att säga hade cybermobbar som kommenterade sexistiskt och med så att säga utsatte människor för trakasserier baserat på kön eller andra saker. Så det finns definitivt ett sätt som digitala teknologier, tack vare att de kan spridas så snabbt, tack vare att de kan delas och sparas så effektivt, på något sätt transformerar och amplifierar eller förstärker vissa typer av affekter. Och då kan vi se de här destruktiva effekterna, men vi kan också se hur positiva eller kärleksfyllda budskap också kan så att säga bli spridda mycket snabbt. Det finns exempel på när någon har gjort någonting hjältemodigt eller någonting bra för världen och så vidare. Och genast så exploderar det här och vi får en slags förstärkning också av de positiva effekterna och detta då ses ofta som någonting väldigt bra med internet. Så som en sammansättning, feeling digital, alltså den emotionella och affektiva aspekten av internet och digitala medier, har gett upphov till många intressanta frågeställningar. Man försöker undersöka och förhålla sig till hur de här teknologierna förstärker eller förminskar vissa typer av känslouttryck. Hur de här känslouttrycken får spridning
och hur de transformeras när de sprids. Ett budskap är inte nödvändigtvis ett statiskt innehåll bara, utan det får nya betydelser beroende på i vilka sammanhang de postas, hur de kommenteras och av vilka som de sprids. Och detta är någonting som är mycket intressant i internet- och digitaliseringsforskningen.